Jag kan inte ha varit mer än till att jag var 15 år. Det är alltså i mitten av 60-talet. Mm. Där någonstans så konfronteras jag första gången med Horras texter. Och det var då skrev han... Vad kände du då? Ja, han skrev ju under pseudonym Big Jim. När jag läser en text så vill jag gärna att det ska färga hela mitt sinne och så att jag får komma in i en annan värld och få bli glad eller ledsen eller vad det kan är liksom. Ska läsa lite här, ska jag göra det? Mm. Då gör jag det här. Knulla mig i röven, väste hon plötsligt. Jag drog ut kuken ur fittan och nästan utan att missa en enda stöd så gled jag in. Så gled min våta kuk in mellan hennes rövhalvor. Och den här har då en författare skrivit som inte kallar sig för skogssvinet här. Jag tänkte på det du läste nu, detta med rövhalvor. Ja. Ett sånt innovativt ord, istället för att bara säga skinka så säger man rövhalva. Så som att röven, den helheten som röven är när man knullar på det här viset som skogssvinet beskriver här. Mm. Vi måste runda av. Nej, men vi skulle kunna sitta här och prata litteratur hur länge som helst. Men nu måste jag iväg en runda på ett annat ställe. Se oss nästa vecka. Då ska vi ta fram de riktigt stora grejerna.